000 komma hit. Hur många kom vi? Jag tog fel på 3-0. Ja, var vi 100 så var det bra, va? Men jag tackar dem av hela mitt hjärta, va? Men vi måste agera nu. Och jag kommer att fortsätta vara så säker på det här, va? För det är riksdagen som kan dra åt helvete, va? Jag har till och med skrivit en bok som heter så, va? Och jag kan visa upp den här, va? Det är så jävla förbannat, jag håller på att få sönder. Det är så galet, så det är ingenting. Här har vi, va? Riksdagen kan dra åt helvete. Det är löpsedeln. Och då stod det så här, på vägg. En ny skandal, va? Jag gjorde om den. Den löpsedeln var måndagen den 2/3/92. Det är ett stort fiasko det. Alla ni som lyssnade på budgetdebatten, begrip då. Men ni gör inte det, va? De bara lurar skjortan av oss allihop. Kom ihåg detta, va? Och det är vårt eget fel, va? Jag brukar säga det att alla vi 20, 30, 40, 50-talister, vad fan har vi gjort? Men det är vårat fel faktiskt. Vi har tillåtit dem där inne köra sitt eget spel, va? Innan sommaren kommer ni ihåg att Stefan Löfven, han höjde sin lön med 4 000 kronor i månaden. Statsråden med 3 000. Och så har vi fattigpensionärer. Jag var med här vid din sida. Hon, vad heter hon? Jeanette, va? Jag kallade henne, jag var uppe och snackade då också. Jimmy var här och hon moderaten var här. Vad har du gjort sen då? Nej, är du fattigpensionär? Och är du, då är det ingenting värt. Jag har en kompis som slet av ledbandet ifrån knät hit upp. Han bor på ett Tyresö. Han kom in till akuten samma dag. Och visst, klockan 4 på eftermiddagen. Klockan 3 fick han åka hem. Då hade han röntgat honom, kom tillbaka imorgon, ska vi fixa detta. Han kom tillbaka dagen efter. Han är inne på det 18:e dagen! På måndag ska han opereras igen, säger de. Det är hur sjukvården fungerar. Vakna för Guds skull. Det går inte det här med att bara stå här och avgå, avgå. Gör någonting! Jag kommer att agera igen, kom ihåg det, så får vi se då hur många som ställer upp. Ska det vara så helvete svårt att få 100 000 stockholmare att komma hit? Det kan det inte vara, va? Det finns inte en möjlighet. Såg ni hela högen eller vad är det frågan om? Nej, det ser jag väl. Och de 100 som kom i tisdag. John. På tisdag, då är riksdagen här nu, får jag fråga. Nej, man jobbar på tisdag, onsdag, torsdag, sen åker man ner. Jag har ju själv suttit i det där jävla dårhuset som har fattat. Alltså, vi håller på här, va? Och jag startade någonting som heter Operation Rädda Sverige 1993 i riksdagen. Jag la ut flygblad, jag härjar som fan. Men vi har en större fiende än riksdagen. Vet ni vilka det är? Det är media! Det är för jävligt! Media de... Ni kan få hur mycket ni vill här, va? Vet ni om det? 1994, hör nu vilka siffror jag säger. Då skulle det finnas mellan 3 000 till 5 000 miljarder i AP-fonderna. Vet ni hur mycket det fanns? 500! Göran Persson stod i 258. Ingen tar upp detta. Ingen tar upp det. Det är grundlurade hela högen. Det spelar ingen roll vilka krav vi har här. Om vi inte stänger våra gränser med omedelbar verkan. Det är bara så. Vi kan inte ta in en enda människa till. Fatta det. Vi tar ju inte hand om våra egna igen. Så det, jag förstår mig inte på vad det är med oss svenska folket. Jag fattar inte detta. Själv är jag vallonättling, det är väl därför jag är annorlunda då. Ja, ni får väl plocka hit mera fransmän då, så att det händer någonting. Här är en som har lösningen. Okej, älskade. Svenska folket och alla andra underbara. Sveriges invånare. Vi har lösningen. Det finns en man som heter Leif Erlingsson. Leif den första
träningsting. Domstolar. För de är lagliga ifall man håller dem enligt urfolk och medborgar gammalt common law. Gammal fel. Man kommer tillsammans och beslutar. Och sen utlyser det som rådande där man har beslutat om det. Och för att det förlättar detta så har vi utlyst en världsordning som är urfolksordning. Och den heter Gudalandet. Och den hittar ni på webbsidan loveorder.info. Och sen har vi faktiskt nationaliserat alla banker därför att de håller på att bli stulna. För de håller på att införa nu blockchain, det är genom tekniken som de kommer att nu i hösten införa appbankerna som hanteras av en IBM-dator i hela världen. Våra banker stänger som ni ser. De helt enkelt blir stulna genom tekniken. Där de är tillsatt av utländska businessbolag. Genom fuskval. Helt kontrollerade av utländska businessbolag. För att kunna massmörda svenska och andra invånare här. Som genomförs just nu genom de här makterna som står överallt, 4G, det redan kokar våra barn i skolan också. I varje klass, mitt i klassen står det modem med wifi som strålar dem varje dag, hela tiden. De steriliserar barnen i skolan. Det här är dödsläget, Sverige nu. Ifall vi inte organiserar oss i egna föreningar, håller egna ting, fyller in riktiga omsatsvärdepapper och återtar våra banker. Vi befinner oss i postkrigstid, för genom HPV-vaccinet 80% av flickor senaste 10 år har steriliserats i Sverige. Och politik och politiker, partier är egentligen maffia. Tyvärr. Därför måste man även ta egen ansvar. Prata med sina egna närmaste i sitt att ni bor. Och kolla sina egna föreningsmöten. Och skriva till Leif den första urfolkskonung. Som har utlyst sitt riksråd och håller sitt regering. Ni har Leif den första, vi är inte ensamma längre. Och genom centraliserad urfolksdiktatur så kan man skapa ordning i Sverige väldigt fort. För en monark, en pålitlig monark som är riktig monark och inte tillsatt av kannibal och pedofil påven kan åstadkomma förändring väldigt fort. Det här är sanningsord och inga visor. Och må gudarna vara med oss. Och håll era ting. Och håll era kärleksmöten. Och må gudarna vara med oss. Okej, hon hade lösningen, men man måste stänga av vattnet först innan det rinner över. Och det gäller bara en sak. Stäng våra gränser med omedelbar verkan. Vi kan inte ta emot en mindre människa till i vårt land. Vi tar inte hand om oss själva. Det är ett jävligt nedbusat. Och är du pensionär och fattig pensionär så är det ännu jävligare. Ser ni hur de går och rotar i papperskorgar? Det är en skam utan dess like. Okej, jag ger aldrig upp. Utan jag kommer köra vidare. Och jag har varit på Facebook i 10 veckor i rad. Jag kommer ut i Facebook nu på torsdag och talar om lite saker. Sen ska vi börja igen.
och det är rädda Sverige. Och det gäller nu, inte imorgon. Ha det gott, hej då! Hej då, bra. Klapp, klapp, klapp. Klapp, klapp, klapp. Ja, jag hörde att det var något sånt också, men så lät det lite norskt där också. Vad vill jag skriva? Men som är en e-pott. Ja, ja. Och så ska jag. Det är bara om vi använder det jag har. Med. Ja. Vill någon mer ha en också? Så det här är ju ett värdepapper som man fyller in. Ja, tack. Det finns för 8 olika. Det finns för pension och för rehabilitering och professionell också. Ja, och Leif, den första, Leif Eriksson. Erlingsson. Ja, och ja. Du kan väl skicka dem. Ja. Här finns e-post. Var kommer du från? Ja, men ja, jag har ju bott i Sverige 30 år, så jag kommer från Sverige. Men jag är född i Lettland. Välkommen. Ja. Var står du? Jag ska skicka. Men jag tar e-post. Har du e-post? Ja. Jag är ju bit av Gudalandet och jag är skapade här. Nej.